Jag heter Erik Martinsson, arbetsledare för sågen och timmerhanteringen på Holmens sågverk här i Bygdsiljum. Sågverket i Bygdsiljum startades i början på 1900-talet med ett ambulerande sågverk som man tog med ut i skogen till avlägget och sågade plank och bräder. Och sen 2020 så är vi en del i Holmens sågverk. Vi tar in timmer från de norrländska skogarna. Sen sorterar vi upp timret i olika timmerklasser baserat på diameter på stockarna. Efter det tar vi in det på sågen där vi sågar det till plank och bräder som vi säljer antingen som export, men en väldigt stor del vidareförädlar vi här i Bygdsiljum till limträ och korslimmat trä. Från sågprocessen kommer det en del biprodukter såsom bark, spån och flis som även det tas tillvara på. Vi gillar ny teknik och vi försöker hela tiden hitta nya sätt att effektivisera vår anläggning. Att hålla koll på våra timmerlager och de volymerna är helt avgörande för att kunna planera vår sågprocess. Vi hanterar ofantliga volymer. Vi behöver ungefär 350 timmerbilar per vecka. Innan drönartekniken så mätte man välterna manuellt. Man mätte längden och höjden och där fick man då ut vilken volym det var. Den är inte särskilt korrekt och väldigt tidskrävande. Plus att man är ute och går bland stora tunga maskiner och höga välter som kan vara rätt farligt. Att använda oss av drönare sparar oss väldigt mycket tid och vi slipper utsätta oss för onödiga risker. Den här docklösningen med den nya drönaren underlättar ju väldigt mycket att den är IP-klassad, tål mycket mer vind. Men att kunna planera hela inventeringen i Flight Hub är ju otroligt smidigt. Det tog bara några timmar innan man själv kunde sitta och planera och lägga upp rutter för inventeringen. Efter att jag har planerat en rutt så startar den schemalagt. Drönaren flyger upp, flyger i ett förbestämt mönster över timmerplan och tar löpande bilder. Sen går den ner, landar i dockan och bilderna laddas över till Flight Hub som sedan samlöst skickas över till Lumberscan. Det Lumberscan har gjort är att vi har byggt en självbetjäningsplattform för att förenkla för industrin att hålla koll på sina lager. Vår vision med Lumberscan är att förenkla så långt det bara går för våra kunder. Vi vill ta bort så mycket mänsklig inblandning som möjligt och det här är ytterligare ett steg mot vår tydliga vision. DJI Dock-lösningen bidrar med enorm effektivitet för Lumberscan och för våra kunder. Bildinsamlingen kommer gå snabbare. I förlängningen kommer vi kunna schemalägga flygningarna och steg för steg kommer allting automatiseras i en längre grad. Det Dock2an även har löst gällande effektiviseringen det är att vi har fått ihop integrationen. Så efter att drönarna varit uppe i luften, samlat in bilderna så laddas de bilderna upp automatiskt via Flight Hub och direkt upp i vår applikation på Lumberscan. Därefter så går kunden in och annoterar, alltså mäter in och får därefter ut sin inventeringsrapport. Med den här typen av drönarteknik så kan vi inventera oftare och få verifiera våra timmerlager och minska felmarginaler. Nu när jag ser vad man kan göra med den här dockan och tekniken så börjar man ju direkt spåna på andra användningsområden som att hålla koll på snödjup på våra tak eller inspektera andra delar av vår verksamhet. Det här projektet bygger verkligen på ett samarbete och ett lagarbete. Vi är tre aktörer, det är Lumberscan, Swedrom och Holmen. Vi har långa samarbeten med båda två och vi vet att vi alla tre jobbar bra tillsammans. Vi förbättrar arbetsmiljön så att man slipper vara ute på virkesgården. Vi ökar precisionen med betydligt bättre mätresultat. Nu kan våra kunder inventera så ofta de vill, när de vill och när de som mest behöver det.